Så, en stor glädje att få så här i början på ett år möta församlingen på en sån här dag ifrån alla olika enheter. Och nu ska vi läsa ett grundläggande bibelord för hela vår böneperiod och kanske för hela detta år som jag kallar för, och hela den tid vi är i nu, en övergångsfas eller en tid av förändring. It's a great joy to be able to be gathered here this afternoon and to just come together as a church at this important time at the beginning of this year, and also as we commence this prayer period. I believe that the Lord has a special word for us this afternoon, and the title for my thoughts that I will be conveying to you are A Phase of Transition. Och när texten läses på engelska kommer den på svenska på skärmarna. Jag tror så slipper vi läsa det två gånger. Så läs noga och följ med på skärmarna så du får med det, eller lyssna till Mark. The text that we will be focusing on this afternoon will be in Swedish on the screen here, and I'll be reading it in English. So please follow on the screen and make sure that you understand the context for the continuation of the sermon. From Joshua chapter 3 and from verse 1 and onwards. Early in the morning, Joshua and all the Israelites set out from Shittim and went to the Jordan, where they camped before crossing over. After 3 days, the officers went throughout the camp, giving orders to the people. When you see the Ark of the Covenant of the Lord your God, and the Levitical priests carrying it, you are to move out from your positions and follow it. Then you will know which way to go, since you have never been this way before. But keep a distance of about 2,000 cubits between you and the Ark. Do not go near it. And Joshua told the people, consecrate yourselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among you. Joshua said to the priests, take up the Ark of the Covenant and pass on ahead of the people. So they took it up and went ahead of them. And the Lord said to Joshua, today I will begin to exalt you in the eyes of all Israel, so they may know that I am with you as I was with Moses. Tell the priests who carry the Ark of the Covenant, when you reach the edge of the Jordan waters, go and stand in the river. And then from verse 14 to 17. So when the people broke camp across the Jordan, the priests carrying the Ark of the Covenant went ahead of them. Now the Jordan is at flood stage all during harvest. Yet as soon as the priests who carried the Ark reached the Jordan and their feet touched the water's edge, the water from upstream stopped flowing. It piled up in a heap a great distance away at a town called Adam in the vicinity of Zarethan, while the water flowing down to the Sea of the Arabah was completely cut off. So the people crossed over opposite Jericho. The priests who carried the Ark of the Covenant of the Lord stopped in the middle of the Jordan and stood on dry ground while all Israel passed by until the whole nation had completed the crossing on dry land. Amen. Amen. Fascinerande text. A fascinating text. Från den här texten ska jag gå direkt till huset där jag bor. From this text I just want us to move to the house where I live. En morgon här för i början på hösten 2019. There was a morning at the beginning of the autumn time in 2019. Så gick jag ut på altanen. I took a few steps out onto my veranda. Då hände någonting på andra sidan vägen från där vi bor. Something happened on the other side of the road from where we live. Jag råkade ha kameran med mig. And I happened to have my camera with me. Så jag tog upp den och filmade. Nu ska ni få se en film. So I took it up, the camera, and I filmed something, and you're going to see it on the screen here. Och ni får titta noga. Look carefully. Här kommer inte jag kommer inte få någon Oscar för den här filmen. I won't get an Oscar for this. Okej, får se om det kommer. Kolla om det händer något. See whether something happens. Var det några som missade action? Any of those that missed the action? Såg ni ingenting? Didn't you see anything?
Det var ett hus som flyttade sig så där 10 meter. One of the houses moved about 10 meters. Det kommer en repris på fredag kväll. Friday evening we'll have a rerun of this if you missed out. Det finns en familj som bor på andra sidan vägen. There's a family that lives on the other side of the road. Fantastisk familj. A fantastic family. En flergenerationsfamilj. A number of generations that have lived in this house. Som dessutom öppnar sitt hem ofta för att nya människor ska kunna flytta in. And very often they open up their house and their home for other people to move in. Och nu gör de en stor förändring för att kunna expandera sin storfamilj. And it's decided to do something great, a big adjustment to make their house even more able. Så de flyttar ett hus och de gör en ny källare för att göra en lägenhet där, flyttar tillbaks huset och så flyttar de det på ett litet annat ställe så det finns plats att bygga ett hus till. So they moved their house and they dug a new foundation and created new possibilities to build and so on, so it would be even more space for people to live. För det ska kunna ske så behövs en förändring. Change is needed in order for something like that to happen. Jag vet inte, jag har aldrig flyttat något hus. I've never moved a house. Men jag har flyttat. But I have moved. Och jag undrar om jag vinner tävlingen här inne av att flyttat många gånger. And if we had a competition here this afternoon, I wonder whether I might win regarding the amount of times that somebody has moved. Jag har flyttat till nya boenden 18 gånger i mitt liv. I've moved 18 times to different places and houses during my lifetime. Men det finns säkert fler som har gjort sådana som har gjort det fler gånger. There are surely others here this afternoon. Men jag slår inte Israels folk. But compared with the children of Israel, that is nothing. Bibeln berättar en historia hur de byter boendeplats 40 gånger under 40 år. The Bible talks about how the children of Israel changed location and changed place of living 40 times in a period of 40 years. De slår ett mycket avancerat läger för kanske bortåt ett par 3 miljoner människor 40 gånger under 40 år. And they create this highly advanced camping site that held how many million? 2 to 3 million people. 2 to 3 million people on this camping site, and they did that 40 times in 40 different places. Och i den text som jag nu läste har de kommit till den sista platsen av dessa 40. And in the text that we read this afternoon, we've come to the final point of having a camp. I själva verket så hinner vi knappt läsa om det, så bryter de upp för att gå in i landet. And we hardly have the time to read the text before they've moved on. Men de har stannat under en ganska lång tid på den platsen, Shittim. Det är Moabs hedar mitt emot Jeriko på nuvarande Jordaniens sida. But they've been camped in this area in Moab's country on the moors at the foot of Nero. Där har de stannat under en lång tid för att förbereda sig för övergången över Jordan. And that's where they've been camped for quite a long time, preparing themselves to cross over the other side of Jordan. Och sen berättar den här texten om hur själva övergången, hur den inleds på ett mirakulöst sätt. And then this text talks about just how in a miraculous way they are moved from one place to the other. Och sedan fortsätter texten att berätta hur man slår ett nytt läger på andra sidan, och då har vi hela transition, hela övergången liksom kompletterad. Ett läger här, ett läger där och en övernaturlig övergång. And it talks about the process of moving camp from one side of the Jordan to the other side and the whole picture of this transition that is going on. Vad behöver ske inför en sådan övergångsfas? Det är det jag vill säga några ord om nu. I wanted to say a few words this afternoon about what is needed to be able to have this phase of transition. Och det gör vi ju med tanke på den situation vi befinner oss i som församling. And that's what we need to raise regarding the position and the situation that we are in right now as a church. Och vi tänker ju både utifrån kyrkan, naturligtvis det stora projektet, men också församlingens kallelse in i en ny tid. And our thoughts are both regarding the church facilities and the building, but of course very much so also the vision and the calling that God has for his church. För det första som behöver ske av förberedelse är att det sker en samling. The first point of preparation is that a gathering needs to happen. It has to occur. Där på den platsen vid Moabs hedar. On the moors of Moab. Så gör man
en mönstring eller en genomgång av varenda individ som skulle med över. They go through all the families that are represented and they enlist the number of people that are going to be involved in this transition. Och det är, står det, 600 000 män. It says very clearly that the number are 600 000 men. Över 20 år. Over the age of 20. Som, och det har ju med kultur att göra, säkert också med militära frågor att göra, att man räknar männen för sig på det här sättet. And this had to do with the cultural practice and also the military tradition. Intressant är att det är exakt samma antal som lämnade Egypten 40 år tidigare ur slavlägret. The interesting thing is that it's the same amount of people, 600,000, that actually left slavery in Egypt 40 years before. Man kan ju säga, vad konstigt, har de inte vuxit på 40 år? And you could ask yourself a question, didn't they grow in numbers over this 40-year period? Fel fråga. Wrong question. Hur har de kunnat överleva 40 år under dessa omständigheter? The right question would be, how on earth could they survive under these circumstances? Och det har de gjort tack vare Guds nåd och Guds hjälp. And they could, Guds... because of the grace of God and the help of God. Men nu stod de därför i ett läge av expansion och möjligheter till expansion. But now they're at a stage where the possibilities for expansion are at hand. En tid med nya möjligheter. A time with new possibilities. Sen måste man ju fundera över, varför sa jag 2-3 miljoner? And you may ask the question, why did I use the number 2 to 3 million? Ja, det säger ju sig självt ju. Kvinnor, barn, ungdomar, det blir ju en sån stor skara ungefär. Because when you not only look at the amount of men, but also add on the amount of women and the amount of children, then you get that amazing amount of people. Här möter vi någonting intressant för övrigt när jag läser de här texterna. Here we see something very interesting when we read these texts. Jag går tillbaks och läser om Mose, om Moabs hedar, så börjar Mose att tala inte till de där 600 000 männen, utan till män, kvinnor, barn, föräldrar, invandrare, hela, varenda individ i hela detta folk. When I read the text and I read about the speech that Moses has, then he does not only speak to the 600,000 men, but he includes everybody else as well. The women, the children, the immigrants, everybody. För när det handlade om den vision, den tro som skulle bära det här folket, då var det ingen tvekan, då var alla inkluderade och alla skulle med. Everybody was included in this vision that was going to be launched. Och jag vill lyfta fram det här som ett bönämne för oss inför vår övergångsfas. And I'd like to raise this as a prayer request regarding our phase of transition. Låt oss be om en samling av alla, en samling av hela församlingen. Let us pray for a gathering of the entire church. Och då är det både de som finns i vår medlemsmatrikel, not only those that are in the members list, men det är också de som finns i vår närhet, i våra familjer, släkter, församlingar, relationer, vänner och så vidare. But all those others in our vicinity that we have relationships to. Ska be för de som har dragit sig tillbaka. We need to pray for those that maybe have pulled back, drawn out. Finns kanske kvar i våra register, men av olika anledningar som vi inte ska ha en massa åsikter om, har dragit sig tillbaka. Maybe still have their names on the members list, but for some reason or the other they've pulled back and drawn away. Jag vill bara säga som precis att vi ska ha Mose hjärta. Alla ska med. Let us have the heart of Moses and just pray that everybody be included. Och låt oss be de här veckorna för att finna vägarna till de som behöver räknas in, liksom, som Gud har räknat med och som vi också ska räkna med. Let us pray during this 3-week period for those that God counts and that we need to count as well, that need to be a part of this. Barn, unga vuxna, föräldrar, singlar, medelålders, äldre. Children and young adults and parents and singles and middle-aged. Låt oss be om en samling till gudstjänst. Let us pray for a gathering when it comes to the services and meetings. Vi är ju på ett sätt många som samlas till gudstjänst här i Smyrna. There are a lot of people that gather for our services. Men det skulle kunna vara många fler. But we could be a lot more. Eller hur? Couldn't we?
Inte för statistikens skull. Not for statistics sake. Men för Guds skull och för vår egen skull. For God's sake and for our sake. Och för vår stads skull. And for the sake of our city. För det är vår djupa identitet som kristna att samlas till gudstjänst. This is in the deepest identity of us as Christians is to gather together for service before the Lord. Det ligger djupt in i Guds plan att Guds folk ska mötas och fira gudstjänst tillsammans. This is a clear part of God's plan is for God's people to gather together to have service before. När Mose kräver ut frihet för slavarna i Egypten säger han, släpp mitt folk, säger Gud, så att de kan hålla gudstjänst åt mig i öknen. When Moses demands that the people of Israel be freed from the oppression of Egypt, then he says, let my people go so they can gather together before your sight. Jag ska göra en liten paus här i själva förkunnelsen. I'm going to make a short break here in my sermon. Och ge en liten rapport. Jag kunde lika gärna stått i den där långa linjen av tacksägelseämnen. I just want to give you a short report. So I could have stood in the line here of thanksgivings. Men det kommer lite fakta om församlingens utveckling där medlems och gudstjänstdeltagande under 2019. But a few facts regarding the development of the church during 2019. Under det året har vi passerat 3400 medlemmar i Smyrna församling. During the past year we've reached over 3400 members of membership. Amen. Amen. Det tycker jag är värt att tacka Gud för. It's worth thanking God for. Det är en ökning med 50 medlemmar och under hela 10-talet så har församlingen vuxit med över 600 nya medlemmar. That's an increase of 50 during the last year, but since for the past 10 years there's been an increase of over 600. Under 2019 har vi fått döpa 71 personer till Kristus i våra olika kyrkoförsamlingar. During 2019 we baptized 71 persons both here but in our other units as well. Och vi har fått ta emot 145 nya medlemmar på dop, bekännelse och inflyttning. Det är en hel församling. And also welcome 145 new members through baptism or confession or because they have moved here as well, and that is a good sized church. Vi har under året samlat till någon form av offentlig gudstjänst 72,072 personer. To some kind of gathering in church over the past year we've gathered together 72,000. Nej, det där vet vi ju inte. Så exakt vet vi det inte. Så vi tar bort de där sista. Runt 72,000 människor. Round about 72,000 people. Och det är en ökning med ungefär 4,000 mot året innan. An increase of 4,000 compared to the previous year. Och det är under en tid samtidigt som vi ser att folk som följer oss via media har ökat kraftigt, alltså via internet och på annat sätt. At the same time we realize there are a lot of people that follow us by our streaming of services over the internet. Så jag säger bara tack Gud för att du är med oss och välsignar. So we say thank you God for being with us and for blessing us. Det kanske är något fel på mig, men jag kan grotta ner mig i statistik. Maybe there's something wrong with me, but I'm so interested in statistics. Och jag kan ibland gråta över en siffra. And sometimes I can even cry when I look at numbers. Jag måste ge ett exempel. Vet ni vad som rörde mig allra mest? You know what touched me the most? Det var den minsta siffran som fanns i hela siffermaterialet från 2019. That was the smallest number in the statistics of numbers for 2019. Det stod om en fredag i Gårdsten, 7 ungdomar, och då såg jag alla 7 framför mig och jag blev så lycklig och tacksam för det. We talked about 7 young people gathering for a youth meeting on a Friday evening in Gårdsten, and tears just came to my eyes when I read about those 7 young people. Jag tillhör dem som tror på fortsatt numerär tillväxt. I'm one of those that believe in numerical growth. Och jag gör det därför att människor räknas. And I do that because I believe that people count. Att du går på gudstjänst räknas. That you, when you go to a service, you count. Att du är med och bygger räknas. That you're a part of building and that counts. Vi är människor. We're people. Och människor tillsammans, ja det blir siffror och nummer också, det gjorde det redan på Bibelns tid. And people together, those are numbers. Och vi bidrar till påkristningen av vårt land om vi går på gudstjänst. And we assist in the increasing of the Christian influence here in Sweden when we attend these services. Jag gillar ju Merkel som sa det när hon sa, nu kommer alla
muslimer hit och nu vad ska vi göra med, vad händer med vårt kristna land? I like what Merkel said in Germany when she said I wonder what's going to happen to our country when all these Muslims arrive. Det är inget problem, sa hon. Gå på gudstjänst alla vi kristna, sa hon. She said it's not a problem at all. Let us go to the church services. Och se att vi fyller våra kyrkor. And make sure that we fill our churches. Att vi utövar vår tro. That we exercise our faith. Och att vi utifrån det också går ut med vår tro i vårt samhälle. And we also outside of the church frimodiga, use our faith in society. Full av kärlek till människor. Filled with love for people. Amen. Amen. Och nu ska jag ge er två väldigt konkreta tips när det gäller att vi ska fylla den här kyrkan. Och den nya. I also want you to receive two tips this afternoon how we can fill both this present building but also fill the church that we're going to be building. Ni måste komma och uppleva gamla Smyrna innan den blir någonting annat. The first tip is to tell somebody before we move you have to come and experience the old Smyrna. Det är en historisk plats, en underbar plats. It's a historical place and an amazing place you just can't miss. Ska vi se att vi under den här sista tiden får ta massor av göteborgare som är nyfikna på vad är det jag har missat. If we use that and we lure them, then we will allow a lot of people to not want to miss out on that experience. Jag vet inte om det var ett andligt motiv, men det var bra. I'm not sure whether that was a spiritual motive or not, but it was a good one. Jag är säker på att jag har grannar och folk som kommer att säga, jo men det är klart jag vill se Smyrna innan ni flyttar. I'm sure that if I said that to my neighbors that they would come along, my neighbors would say, nu gäller att leva upp till det. Men om vi alla gör det, det blir en väldig effekt utav det. I think there will be a great effect. Och så kommer nästa, har ni redan insett. And tip number two is this. Vänta några år så säger de, nu måste du komma och se den nya. You have to come and see the new church. Och det kommer säkert, vi får lite hjälp av massmedia och annat. I'm sure we'll have the assistance of the mass media. För jag tror att vad vi än använder för redskap så vill Gud att vi ska fylla det med människor. Whatever tool we may use, I believe that God wants us to fill our churches with people. Det gäller centrumkyrkan och kyrka för livet och Gårdsten och Dream Center Church. Whether it's here in their house or the other units that are spread around the city. Eller Mölnlycke för Guds skull. Even Mölnlycke. Och det händer ju, och jag får säga att det är ju så att våra enheter har ju visat en väldig livskraft under 2019. During 2019 we've seen a lot of life and growth in our church units. Amen. Amen. Det andra efter samlingen som sker där vid Moabs hedar. After the gathering that occurs on the moors of Moab, så kommer en process av rening. There is a process of cleansing that occurs. Av heliggörelse eller helgelse. Of sanctification. För texten berättar om hur man där på Moabs hedar får göra en mycket skarp uppgörelse med avgudadyrkan och synd som betrod i kompromiss med avgudadyrkan. The text that we read just reveals a picture of situation of a settlement regarding idol worship and the effects of sin in the people's lives. Tänk att vi människor har så lätt att göra oss andra gudar än den levande guden. You think it's so easy for us to create other gods instead of the living God. Så har det varit hela tiden. It's always been like that. Vi gör våra guldkalvar materialismens avgud. We create our calves of gold materialism. Vi gör våra sexualiseringsavgudar, guden Baal till exempel. The idol Baal as well, which represents the sexualization of society. Vi har makt- och framgångsgudar som hyllar egentligen djupast vår egen själviskhet att vara i centrum. Gods of power and gods of prosperity that basically just bring our own selfishness into focus. När vi tillbeder den egna mänskliga förmågan. When we just worship our own human abilities. Och vi har okkultismen, alltså att vi interagerar med den onda andevärlden. Det finns också exempel på det, hur det frestar och lockar oss som kristna. And of course the occult as well, and how we turn to the dark side and focus on the dark side and how that tempts. Den stora faran eller avguderi kommer inte utifrån egentligen, utan inifrån oss själva. The biggest danger in idol worship is actually not something that is external but rather internal that comes from within ourselves. Bibeln säger att vi har något som heter köttet. The Bible says that there is something called the flesh.
Det är vår gamla natur. That's our old nature. Som vill dra oss bort ifrån Gud och ersätta Gud med någonting annat. Wants to draw us away from God and replace God with something else. Och då blir Gud kanske finns kanske fortfarande kvar, men han är bara fernissa, bara yta, bara någonting liksom ett tillval i våra liv. Maybe God is still present but he's not in the center, he's left to the outskirts. Vi kan ha honom som en söndagsgud. We can have him as a Sunday God. Vi kan ha honom som en konferensgud. A conference God. Men en gud som i vardagslivet kommer i andra eller tredje eller femte eller tionde hand. But a God that is not first priority but rather second, third, fourth or fifth priority. Det här leder oss in i ett område som heter synd. This leads us into an area that we call sin. Synd är det som skiljer oss och drar oss bort ifrån Gud. Sin is what separates us from God, that draws us away from God. Och vi behöver lära oss även som kyrka, som kristna. As a church we also need to learn. Att förstå att synd är någonting vi behöver hela tiden vara på vakt emot, och också när den kommer åt oss ibland. To understand that we have to be aware of sin so that we are aware so it does not get that grip on us. Och att synd är någonting som inte ska förträngas och gömmas utan bekännas och bli förlåten. And sin is not something to be repressed but rather to be confessed and to be forgiven. Amen. Amen. Så till slut blir ändå inte synden själva problemet, för det finns en lösning på det. So when it comes to the end, sin is not the problem because there is a solution to sin. Men när vi gömmer den, när vi förtränger den, när vi väljer bort Gud och att söka hans närhet, då blir den farlig. But when we repress God and when we turn away from him and don't seek intimacy with him, that's when the problems arise. Därför behöver vi rening återkommande. That's why we need to continually be cleansed. Trots att de var döpta i Röda havet så behövde de gå genom Jordan. Even though they'd been baptized in the Red Sea, they needed to be baptized or experience baptism again. Vi behöver inte döpas många gånger, det är inte det jag säger. I'm not saying that you have to be baptized over and over again. Men jag säger att vi behöver förnyas i reningen, förnyas i förlåtelsen och i försoningen. But we have to renew our cleansing process and our reconciliation and forgiveness in our lives. Och därför tror jag i den här böneperioden och i den här övergångsperioden. That's why during this prayer period and this period of transition that we're entering in. Låt oss be Gud om en rening utav hela vår församling och våra liv. Let us pray that God will cleanse his church and cleanse our lives. Rena våra motiv. Cleanse our motives. Våra prioriteringar. Our priorities. Låt oss bli ännu mer äkta, överlåtna åt Herren. Let us be authentic even more. Rening är ju ingenting att vara rädd för. You don't have to be afraid of this cleansing process. Jag vet, visst längtar ni efter en dusch när ni varit ute och smutsat ner. When you're dirty, of course you long to have a shower. Och visst är det underbart när det är klart. And it's wonderful when you've had a shower. Sen kan det ju vara så ibland sitter smutsen hårt så man får gnida och härja, då kan det svida lite. Sometimes you really are dirty so you need to scrub and scrub and scrub and it might sting before you are clean. Men den beröringen, den renande beröringen leder till ett gott resultat. But the cleansing touch leads to a great result. Amen. Amen. Det tredje är att det behöver ske en förnyelse av förbundet mellan oss och Gud. The third thing that is needed is also a renewal of the covenant with God. Textens huvudfokus är inte håller borta ifrån synden utan håller nära Gud. The main focus of our text is not to keep away from God but rather keep close to God. Not to keep away from sin but keep close to God. Yeah, exactly. Yeah. Did I say that in English? I didn't notice myself. Genom hela Bibeln går förbundstanken. Bible we have the picture of the covenant. Och det är en underbar tanke hur Gud tar initiativ till att sluta förbund med människan. And it's a wonderful thought, a wonderful idea where God creates this covenant between himself and mankind.
Och det är väldigt tydligt i berättelsen om Israels barns vandring genom öknen. It's a very clear picture when you see this journey of the children of Israel in the desert. Det hade aldrig fungerat om inte folket hade blivit indragna i ett förbund med Gud. It could never have occurred, could never have happened if the people had not been drawn into a covenant with God. Det är ett livsförbund. It's a covenant for life. Det är ett vänskapsförbund. A covenant for friendship. Det är en relation. A covenant of relationship. Förbundstanken talar alltså om en förblivande relation med Gud, inte att man hoppar in och ut ur gemenskapen med Gud eftersom det hur det känns. The whole idea of the covenant in the word of God is that it is a lasting covenant, not something that you jump in and out of. Det är det som ingås när vi tar emot Jesus och låter döpa oss. It's something that comes along when we receive Jesus Christ, when we get baptized. Och det hålls vid liv genom gudstjänsten, genom nattvarden. Det vi säger, detta är det nya förbundet genom mitt blod. Och så ofta ni äter det så gör det till minne av mig. Alltså vi förnyas vårt förbund med Gud. And you renew this covenant every time that we gather together, and you recognize this when we celebrate communion together. Say every time that we gather together for communion, remember the covenant. Så nu inför övergången av Jordan. So as we are getting ready for the transition and moving over the Jordan. Så är det ett förnyelse av förbundet med Gud som sker och som sker under hela den här övergångsfasen. What occurs is there is a renewal of the covenant, and it happens during the whole transition period. Det är så att just när man hade kommit över Jordan, when they just passed through Jordan, hur de vågade vet jag inte, men istället för att omedelbart försöka gå till angrepp eller försvara sig mot fienden, så skapar man ett läger på andra sidan i Gilgal. How they dared to, I'm not quite sure, but instead of going to attack as soon as they hit the other shore, they decided to build a camp at Gilgal. Och där sker en omskärelse som är ett förbundstecken för Israel mellan Israel och folket. And what occurs here is a circumcision, which is a sign of this covenant. Och som motsvaras faktiskt utav i Nya testamentet utav dopet. And what we see in the New Testament in the baptism. Men där sker också det sammanfaller med påsken. It coincides with Easter. Så man firar påsk innan man går fullt in i landet. So they celebrate Easter before they enter fully into the land that has been promised. Och vad är det som händer i påsken? And what happens at Easter time? Det är då man firar hur vi genom blodet får ett förbund med Gud får det nya förbundet med Gud. That's when we celebrate that we can experience this new covenant through what Jesus Christ did on the cross and his shedding of blood. Alltså vi får inte ha så bråttom nu, vänner, när vi ska gå in i nya tider. We're not allowed to hurry as we step into new times. Vi måste ha tid att förnyas i förbundet med Gud. We have to have time to be able to renew our covenant with God as well. Vi måste ha tid att fördjupas i relationen till Gud. To deepen our lives and our relationship with God. Vi behöver fördjupas i försoningens hemlighet, den som är ju svaret på hela människans splittring och trasighet. We have to deepen into the understanding and the miracle and of reconciliation that is needed. Ja, kära Gud, det är fler papper än vad jag kan hålla reda på här. Alltså, jag är så såld på den här texten som vi håller på att läsa nu. I love this text that we have read here. Och jag hittar grejer hela tiden. And I continually find new things. Jag upptäckte detta med att de firar påsk när de har gått över jorden. I discovered that they celebrated Easter just when they've passed through Jordan onto the other side. Alltså vi håller inte på med någon slags maskin och flyttar verksamheter och grejer. Vi har en källa, vi har en hemlighet, en skatt
som vi måste vara rädda om att den inte vi tappar bort längs vägen. We have to make sure that we do not lose the treasure that we have, this source, that it just becomes a machine. It's not a machine, it's something so much more valuable than that. Vara kristen är inte att vara medlem i en förening. Being a Christian is not being a member of some kind of group. Det är att vara försonad med Gud. But to be connected and reconciled with God. Det är att vara i förbundet med honom. To be in this covenant with him. Och det måste vi vara rädda om. And that we need to be careful to take care of. Och jag tänker att vi skulle befylla våra lokaler och bli till platser där människor får knyta och förnya förbundet med Gud. We need to fill our places of gathering so that people can reconnect with God. Det är det viktigaste av allt. That is the most important thing of all. Precis efter det att de har firat påsken. Just after they've celebrated Easter. Då står det att Josua möter hövitsmannen över Herrens här. It says that Joshua meets the commander of the army. Och när man ser och läser det så har bibelforskare i alla tider sett, undrar om inte det är en uppenbarelse av Kristus, av Jesus själv. When people look into that, then a few questions have arisen, and people want, and Bible scholars wonder whether it was Jesus that maybe appeared. Vi vet ju att förbundet med Gud och mötet med försoningen och korset slutar ju inte med korset. The covenant with God and reconciliation does not finish with the cross. Utan i den andra änden på påsken så möter vi den uppståndne Jesus Kristus. On the other side of Easter we meet the risen Christ. Och då kommer kraften, då kommer frimodigheten i att vi kan bekänna en uppstånden Jesus. Vi har ett budskap av hopp. Och framtidstro. That's where the power and the courage comes to us so that we can preach hope and faith. En annan intressant sak är ju det här med 40 år. Another interesting thing is the whole idea with 40 years. 40 år är ju ett viktigt tal i Bibeln. Det återkommer på en massa olika ställen. 40 years is a number, and 40 is a number that is seen quite a few times in the Bible. Och här beskrivs ju hur man förnyar förbundet vid starten på 40-årsperioden och så kommer man i den här övergångsfasen och då blir det en ny förnyelse av förbundet. And in this text here we can follow the whole journey and the renewal of the covenant which passes in these 40-year periods. Vår församling Smyrna. Our church Smyrna. Den har haft tre stora förändrings- och byggperioder. It's had three main times and processes of change. Och de har återkommit var 40:e år. And they've occurred every 40th year. 1942. 1942. Mitt under brinnande krig. Right in the middle of the war. Så hade under ett antal år församlingen gått igenom en stor utmaning och till slut så stod den här kyrkan byggd utav våra pionjärer, den första generationen i vår församling. For a few years the church had gone through a tough period of time, but when it came towards the end of that they stood here with a finished constructed building. Och jag är övertygad om att den processen samlade församlingen. I'm sure that process gathered people together. De förnyades i förbundet. They renewed themselves in the covenant. De renades. They cleansed themselves. Och de gick in och de var mitt i en stor expansiv period av tillväxt. And they were in this expansive process of growth. 40 år senare. 40 years later. 1982. 1982. Så invigs den ombyggda, utbyggda utav en Smyrna. That's when a reconstruction was done here in Smyrna, and so 1982 that was when it was inaugurated. Och hur många av er har jag inte pratat med som berättar om den perioden, hur församlingen svetsades samman. And many of you have told me just how the church was brought together and drawn together during this period of time. Och hur det blev en förnyelse utav liksom förbundet, förnyelse av gemenskapen. Now it was a renewal of fellowship, a renewal of this covenant. Och nu hörni. And now. Nu är det dags igen. It's time once again. Nu står vi där på stranden igen. We're standing there on the edge of the beach. Ska vi välja och våga? Ja. Are we going to dare? Jag tror det. Yes, I believe. Men har vi förstått att det innebär inte bara en yttre resa utan en inre, en samling, en förnyelse, en rening. But have we understood that it's not only about an exterior journey but an interior journey, what is going on of gathering together and being cleansed and being courageous as we continue.
40 år är ett av de mått som används om en generation. 40 years is one of the measures of a generation that is used in the Bible. Och vi har redan varit inne på det här i vårt möte idag. We've already talked about that previously in our meeting today. Jag är så otroligt lycklig över det Jonathan antydde, det som håller på att ske i den unga generationen, det vi ser ibland barn, familjer, ungdomar, som jag tror är början till en helt avgörande process för vår församlings framtid. I'm so happy about the decisive process that we are seeing that is being grown out of the young people and the children that are growing up here in church. Därför att det här skiftet är också inte ett generationsskift i den meningen att en generation lämnar och en annan tar över. Men det måste ske en växling, ett utrustande av en ny generation. It's not so much about a shift from one generation to the other where all of a sudden one generation disappears, but it's more about equipping one another to be in service even for the future. Med in i löfteslandet så gick Caleb och Josua från den gamla generationen. Caleb and Joshua, they were part of the transition from the old journey and into the new journey and area. Och vi är många här som kan få vara Caleb och Josua i en ny tid. And there are many here this afternoon that can be the Calebs, can be the Joshuas in this new day and age. Men vi ska glädja oss över när unga människor överlåter sina liv för att vara med och bygga församling och bygga Guds rike i en ny tid. We should really be overjoyed when we hear of young people that desire to be a part of building the church in this new time and age. De ska inte gå samma fotspår som den äldre generationen gjorde, för då hade de gått runt i öknen i cirkel. They shouldn't follow in the same footsteps as previous generations, because otherwise they'll just be walking around in the desert. Nu gällde detta inte Smyrna, utan det gällde Israels barn. That was the example of Israel and not about Smyrna, of course. Jag tror att vi alla vill framåt och vi vill gå framåt. I believe framåt. We all want to take a step forward. Till slut. Finally. Här på i den här övergångsperioden. In this period of transition. Så investerar både Gud och ledarskapet enormt i att uppmuntra till tro och frimodighet. Both God and the leadership, they invest their time and their energy in encouraging in faith and courage. Det bara flödar. Var tapper. Var frimodig. There is this flow in the beginning of Joshua where it says be strong, be courageous. Men det gäller inte bara ledarna, utan Moses säger exakt samma sak till hela till hela församlingen. This was not only a message to the leaders, this was a message to the entire people that were gathered. Därför skulle jag vilja säga att jag vill be om en ny anda av tro och frimodighet, att vi höjer nivån av frimodighet när det gäller vår tro, när det gäller att tro att vi kan möta de utmaningar som ligger framför. That's why I'd like to invite you to just raise the level of faith and courage in our lives and in our church. Det kommer ekonomiska utmaningar med det vårt beslut. There are going to be financial challenges that we will face. Det kommer praktiska utmaningar. Practical challenges. Det kommer andliga utmaningar. Spiritual challenges. Det kan resa sig motstånd. Resistance can rise up. Det kan vi vara säkra på. Vi kan få kämpa med inre relationssvårighet. We'll have to struggle with inner problems as well in relationships. Men hörni, låt oss vara frimodiga och tro på Gud att vi ska igenom. Let's be courageous, let us believe in God and make our way through. Först av allt, när de gick över floden. When they crossed the river. Gud var angelägen om God first and foremost, att arken skulle gå först. Was keen about the ark going first. Och arken, det var inte bara symbolen, jag tror det var Herrens närvaro. And the ark was not only a symbol, it was the presence of God. Guds härlighet. God's glory. Guds glory, Guds ära. God's glory. Finns det bara ett ord på engelska? Let's see. Guds närvaro i sitt ord. God's presence in his word. Guds ande. God's spirit. Guds löften. God's promises. Guds person. God's person. Guds ande. God's spirit. Det måste gå först. It has to go first. Och det som grep mig så oerhört, det var när det stod: se till att det blir distans mellan er och arken. En rejäl distans. What touched me was where it states that there has to be quite a distance between you and the ark. Varför skulle det vara det? Why was this distance needed? Så att
alla, hela folket skulle kunna se arken och följa den. So that everybody, every person would be able to see the ark and also follow it. Människor måste ibland träda tillbaka för att Gud ska bli förhärligad. Sometimes people have to take a step back so that God can be glorified. Ibland måste vi med våra gåvor och våra talanger och alltihopa ta några steg tillbaka. Sometimes we with our gifts and talents have to take a step back. För det handlar inte om oss. Because it's not about us. Det handlar inte om vår förträfflighet. It's not about how good we inte are. Alla gåvor och alla grejer vi har. The giftings we have. Det handlar om Guds ära och Guds härlighet. It's about the glory of God. Därför måste vi backa ibland. That's why we have to take a step. Därför måste vi ta tre veckor när vi träder lite tillbaka med all verksamhet. That's why we need these three weeks where we take a step back from our areas of ministry. För att på nytt få syn på arken. So that once again we can have insight the ark. På Herrens närvaro. God's presence. Och följa den. And follow it. För det är den vi följer. Because that's what we follow. Vi har inte gått den här vägen förut. We haven't gone this way before. Följ arken, står det. Follow the ark, it says. Följ Herrens närvaro. Follow the presence of God. Och det är det vi ska göra både i den här gudstjänstens avslutning. That's what we're going to do as we come to the second part of this service. Låt oss be om samling. Let us pray for gathering. Rening. Cleansing. Förnyelse. Renewal. Och tro. And faith. För imorgon ska Herren göra under ibland oss. For tomorrow God is going to do amazing things. Amen. Amen. Herre, vi inför ditt ansikte. Lord, we're before you. Jag ber att ditt ord ska leta sig in så djupt i våra liv så att det leder till förändring. I pray that your word will find such a deep place in our hearts that it will lead to change. Jag ber, Herre, om en period av förändring, av förnyelse, av fördjupning i vår gemenskap. I pray for a period of change, of renewal in our fellowship. Jag lovar dig, Herre, för att du låter oss följa på din resa genom världen. I praise you, Lord, because you allow us and invite us to travel through the world and our society. Vi får följa dig. That we can follow you in this. Och nu ber vi, Herre, att vi ska få överlåta oss på nytt igen för en ny tid att följa dig. That we will just be able to consecrate ourselves before you as we enter into a new time. Ner i djupet. Into the depth. Upp på andra sidan. Up onto the other side. Ut i samhället. Out into society. Inta ny mark. And take new ground. In Jesus name. I Jesu namn. Halleluja, halleluja. Ska vi stå upp? Should we stand up together?